förslag på föredragningslistan. Punkt 19 och 20. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från utbildningsminister Anna Ekström, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 12 av Amineh Kakabave Partilös, om förebyggande av hedersförtryck i skolan och bortförande av barn. Ordet går först till utbildningsministern. Varsågod! Herr talman! Eh, Amine Kakabave har frågat mig vad jag avser att göra för att förmå eh, landets lärarkår och skolmyndigheter att öka sina kunskaper genom kompetensutveckling för att stärka vaksamhet inom skolväsendet så att risken för att barns bortförande och försvinnande kan förhindras. Amine Kakabave har också frågat mig vad jag avser att göra för att säkerställa att barn och ungdomar får vara trygga och säkra inför skolloven och att inte en del får försvinna i hederskulturens spår samt vad jag avser att göra för att förmå skola och sociala myndigheter att samarbeta effektivare när det gäller hanteringen av hederskulturens offer när det gäller minderåriga innan barnen förts ut ur landet. Slutligen har Amineh Kakabave frågat mig om jag och regeringen avser att integrera kunskap om hedersförtryck i lärarhögskolans undervisning så att alla lärare och all skolpersonal blir bekanta med problematiken så att de kan identifiera och förebygga förtrycket. Låt mig börja med att understryka att det inte ska finnas någon som helst plats för hedersrelaterat våld och förtryck i vårt samhälle, allra minst i skolan. Hedersrelaterat våld och förtryck är en av de mest avskyvärda formerna av förtryck. Att barn och unga förs ut ur landet och riskerar att giftas bort eller könsstympas är helt oacceptabelt och ska inte kunna ske. Hedersrelaterat våld och förtryck är en fråga som bör uppmärksammas mer. Därför är det viktigt att det i alla lägenheter är tydligt att sådant aldrig accepteras. De mänskliga rättigheterna gäller alla, oavsett ålder. Av FNs konvention om barnens rättigheter följer bland annat att barn ska skyddas mot alla former av våld och kunna åtnjuta social trygghet. Detta blir för mig som utbildningsminister inte minst en fråga om alla barns och elevers jämlika möjligheter att lära och utvecklas i skolan. Skolan är en viktig aktör för att bekämpa hedersrelaterat våld och förtryck. Den har ett demokratiskt uppdrag att ge barn och elever kunskaper om sina rättigheter. Alla som arbetar i skolan ska främja barns och elevers respekt och bejakande av grundläggande värden, till exempel jämställdhet och alla människors lika värde. Statens skolverk erbjuder skolväsendet verktyg för utvecklingsarbete, till exempel stödmaterialet Hedersrelaterat våld och förtryck skolans ansvar och möjligheter, som reviderades 2018. Problematiken med skolfrånvaro kopplad till bland annat hedersförtryck tas även upp i propositionen Samling för skolan, proposition 2017 18-182 59. I enlighet med propositionen har rektorns ansvar förtydligats när det gäller att frånvaro utreds och snarast anmäls till huvudmannen. Att stärka arbetet mot hedersrelaterat våld och förtryck är en prioriterad fråga för regeringen. I januariavtalet, den sakpolitiska överenskommelse som slutits mellan Socialdemokraterna, Centerpartiet, Liberalerna och Miljöpartiet de gröna, framgår att skolans arbete mot hedersrelaterat våld och förtryck ska öka. En nationell plan för trygghet och studiero ska genomföras. Därtill har Skolverket nyligen redovisat uppdrag om förslag om ändringar i läroplanen för kunskapsområdet sex och samlevnad. Det uppdraget innehåller bland annat koppling till hedersrelaterat våld och förtryck. Förslaget bereds nu inom Regeringskansliet. I januariavtalet framgår även att sex och samlevnadsundervisning ska vara en obligatorisk del i lärarutbildningarna vid universitet och högskolor. Herr talman! Samtidigt som skolan kan och ska göra mer kan skolan inte göra allt. Samverkan med andra myndigheter och aktörer har en central betydelse. Elevhälsan och skolans arbete med eh, orosanmälningar till socialnämnden är ett viktigt utvecklingsområde. En kartläggning visar att 70 av eleverna uppger att de skulle ta stöd av personal inom elevhälsan eller någon annan vuxen på skolan, Örebro universitet 2018. Regeringen har gett Skolverket och Socialstyrelsen uppdraget att genomföra ett utvecklingsarbete för tidiga och samordnade insatser för barn och unga. Uppdraget ska slutredovisas senast 31 januari 2021. I betänkandet Ökat skydd mot hedersrelaterad brottslighet SOU 2018, 69, framhålls att det kan behövas vidtas ytterligare åtgärder för att stärka samverkan för att motverka att elever, vårdsökande med flera förs utomlands för att ingå i äktenskap eller könsstympas. Betänkandet bereds för närvarande inom Regeringskansliet. Länsstyrelsen i Östergötland har sedan 2005 regeringens nationella uppdrag att motverka hedersrelaterat våld och förtryck. Regeringen har också en särskild satsning inom familjekonfliktområdet som innebär en ökad kapacitet för utrikesförvaltningen att bland annat hantera ärenden där personer förs ut ur landet och utsätts för hedersrelaterat våld och förtryck. Det är i dessa sammanhang ofta fråga om, barn, om personer som nödställts av sina närstående. Och Bland annat kan riskera att utsättas för tvångsäktenskap, könsstympning, hot, tvång eller våld från familjens sida. Regeringen har vidare fattat beslut om sektorsövergripande nationell strategi för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor, inklusive hedersrelaterat våld och förtryck, 2017-2026. Strategin gäller även barn. Genom en rad beslut och pågående arbete tar vi flera viktiga steg framåt i kampen mot hedersrelaterat våld och förtryck. Den kampen kommer att fortsätta tills varje människa har makten att bestämma över sitt eget liv. Tack, herr talman. Tack. Tack, Ordet går nu till interpellanten Amine Kakabave, tack, Herr Talman och tack, Sass, för... Ett utförligt svar och en rad viktiga redogörelser för vad regeringen gjort och ska göra. Det finns ingen tvekan om att regeringens vilja och ambitioner att satsa och göra saker på området. Men så länge lagar och förordningar inte implementeras och följs upp så kommer barn, särskilt unga flickor och tonårspojkar, vara offer för tyvärr myndigheternas handfallenhet och bristande samverkan och samarbete. Eh, för min del är jag faktiskt väldigt intresserad av barnens villkor och vill veta hur det går för dem. Jag är naturligtvis väldigt intresserad av att, hur våra myndigheter och ämbetsverk också gör eh, för att förhindra att barn ska inte fara illa i demokratin. Skolan ska vara en arena för, precis som ministern var inne på, en fri arena där de kan känna sig trygg. Men dessvärre är det inte första gången. vi för rapporter från medier att barnförs Ur landet. Och det har varit ett trettiotal bara under, efter sommarlovet. Jag själv innan sommar kom i kontakt med några flickor. Och det, i, I samband med och sommarloven skulle de bli bort, bortlovade i, i föräldrarnas gamla hemländer. Faktiskt, man har lämnat det, men, men helst vill ha barnen kvar där. Dels på grund av att En del tonårspojkar förs bort för att de, man har, har helt misslyckats med, med uppfostran och genkriminalitet gängkriminalitet och annat, och en del också på grund av att de vill inte ha den svenska demokratin ska gälla deras barn. De vill inte att deras barn ska kräva samma rättigheter. Det är lite olika aspekter på frågan. Men när det gäller flickorna det är tvång och barnäktenskap. och Innan man har helt enkelt blivit 18 år vill man gifta bort dem, fast vi har en lag som förbjuder. Men, jag vet också om att tyvärr socialtjänsten, där mina egna kollegor jobbar, oftast är det stressigt och jobbigt och, och att det brister i, i deras förebyggande arbete. Jag själv har varit socialarbetare och kommunpolitiker som, som många gånger har lyft frågan, där barn försvinner ur landet. Men Socialtjänstens eh, åtgärder upphör så för barnet är i utlandet och där skolan är helt handfallen. Jag tycker att det borde finnas faktiskt vite för att skolan ska kräva tillbaka barnen. Men så länge so barn är inte är eh, aktuell hos socialtjänsten och socialnämnden det kommer barnen att fara illa i andra delar av världen. Och det är allvarligt. Jag vet om att det enda satsningen sedan jag i den här kammaren lyft faktiskt 2008 på olika sätt att barn försvinner varje år. Många barn i många religiösa och privata skolor vet vi inte mycket om. Det är de kommunala skolorna som mest man har insin insyn i. Och därför är det viktigt att, att poängtera. Och det enda regeringens satsning som jag själv har varit med och, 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 och involverat som i Varken hora eller Kubat, det var den här satsningen som UD hade i uppdrag att göra att ha personal i Amman och Nairobi för att hjälpa bortförda barn, och då har barn redan varit liksom utanför landet. Och för att förebygga det här och stödja dem det måste samarbete och samverkan öka. Barn måste, signalerna från barnen måste tas på allvar, både från skolan, som ska anmäla till socialtjänsten, och socialtjänsten, ska ta på allvar. Och jag hoppas att Regeringen kommer att göra en satsning där, och jag undrar om det går att göra så för som möjligt. Tack. Utbildningsministern. Ja, tack Utbildningsministern. så mycket, Herr talman! Och jag vill börja med att be om ursäkt för mitt väldigt långa interpellationssvar. Jag tycker de bör hållas lite kortare än vad jag egentligen gjorde den här gången. Skälet är att en redogörelse av alla de insatser som har gjorts och en redogörelse av alla de insatser som är på gång tar väldigt lång tid. Jag kan eh, hålla med Amineh Kakabaveh om flera saker som kommer fram i, i ledamotens replik. För det första de insatser som görs av myndigheter och ämbetsverk, som regeringen tar initiativ till, är värda precis lika mycket som effekten för de barn som finns där ute. Där har Amineh Kakabav helt rätt. De här insatserna måste granskas underifrån eller från barnens perspektiv. Samtidigt så är det så att de insatser som regeringen vidtar för att säkerställa att insatser kan nå barnen ja, De måste ju faktiskt ta formen av uppdrag och olika former av lagstiftningsändringar, förordningsändringar anslag. Det må låta byråkratiskt, men det är ju på det viset som vi ger socialarbetarna, kuratorerna i skolan elevhälsopersonalen, de. Eh, Eldsjälar som arbetar till exempel på Länsstyrelsen i Östergötland alla de medarbetare på Utrikesdepartementet som under sommaren har suttit och jobbat extra för att säkerställa att barn inte förs bort och de barn som riskerar att föras bort har någonstans att vända sig om, om, om man inte hittar någon annanstans. Så Insatserna måste granskas nerifrån. Och det är också så kan Jag säga som också har följt den här frågan under ett stort antal år. Att samhällets insatser har ökat men samhällets insikter om den stora problematiken som hedersproblematiken innebär och det de, de enorma förtryck som det här kan innebära, inte bara för enskilda personer utan för hela grupper, ja, det tas på ett mycket större allvar idag. Och Jag är stolt över att ha varit med om den utvecklingen, men också ganska sorgsen när jag tänker på hur vi många i Sverige har tagit på för lätt på De här frågorna historiskt. De insatser som har gjorts de är många. Det handlar om skärpt lag för skolfrånvaro. Och där vill jag påpeka att den lagstiftningen den gäller både kommunala skolor och fristående skolor, också de skolor som har en konfessionell inriktning. De samordnade insatser som Skolverket och Socialstyrelsen arbetar med är naturligtvis väldigt viktiga för att ge dem som arbetar i skolan och socialtjänsten kunskaper och verktyg. Det uppdrag som har gått till Skolverket om att motarverka heder har ju resulterat i en ny, reviderad upplaga av den väldigt viktiga bok som togs fram för några år sedan på Skolverket och som jag av personliga erfarenheter vet har fått en väldigt stor betydelse för många ute i skolans värld. Och sen jobbar vi med att förbjuda barnektenskap. Det är en lagstiftning som tog sin tid men som nu faktiskt finns på plats. Och vi arbetar ju också med olika former av lagskärpningar, både när det gäller brott med hedersmotiv, när det gäller barnektenskap och när det gäller att föra ut barn för, för de här ändamålen som Amineh Kakabave tar upp. Så Jag vill nog hävda att mycket görs, men jag håller helt med om att ännu mer måste göras och jag håller fullständigt med Amina Kakabave att insatserna ja de är bara värda så mycket som de spelar roll för flickorna och pojkarna där ute. Tack Amina Kakabave. Tack herr Talman och tack statsråden. jag instämmer att det finns många saker som har gjorts och kommer att göras men fortfarande tycker jag att det som det brister det är till exempel i många skolor det är väldigt hårt arbete, det är mycket stök det är mycket problem. och man ibland inte ens har en kurator. Och om man har Det så mycket skolpersonal som blir sjukskrivna och, och andra kommer in. och Barnen känner sig inte sig så trygga. Har man hedersproblematik kan man inte berätta för vem som helst. Den tryggheten många barn och unga. Jag rör mig väldigt mycket i deras skolor. och De skolor där insatserna mot hedersförtryck och om samhällets information om demokratiska fri och rättigheter ska finnas de släpper aldrig in de, sådana debatter. Och jag menar faktiskt det är de skolor som... Till och med s kongress har beslutat om att de ska förbjudas. och det är växthuset växer i många av de här religiösa och privata skolor där man kontrollerar flickornas sexualitet deras beteende. och att kontrollerar också pojkarna. De ska kontrollera sina egna systrar och, och andra kvinnliga släktingar. Och där måste man också förebygga. För det är viktigt. Vår röst, vår, våra lagar våra värderingar som är lagarna som skyddar barn, och kvinnor och unga Det är viktigt. Men om vi inte också signalerar att det går inte med skattemedel, öppna skolor och andra verksamheter där man helt Kontraproduktivt blir det, för att å ena handen gör vi allt för att vi ska förebygga, den, den andra handen. Vi vet inte ens vad som för sig går eh, i, i de där skolorna, i många, eh, både i storstäder och i mindre orter. Jag har själv blivit kontaktad av flera kuraturer där, till exempel ute i landet. Man anställer eh, hemspråklärare en del av dem eh, eller en del av skolpersonal, som faktiskt kontrollerar Kontrollerar, kontrollerar flickorna. Så får man skrattar högt Då går det rapporteringen hem. Pratar man med en kille här föräldrarna blir förvarnade att det, det, dina barn beter sig inte som de ska bete sig. I hederskulturens spår ska de planeras och, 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 och förs bort från landet. Och det är det menar jag på att man måste vara väldigt uppmärksam på, även om vi har alla lagar på plats. Om de inte implementeras. Om, om det finns på detta vis som jag berättar, att, att lärare och, och kuratorer ute i landet har, faktiskt, jag har fått faktiskt åtta sidor eh, brev efter den här interpellationen jag la fram, att, att några skolor förvarnat att amine. Det här är mycket, mycket större, vilken tur att man lyfter och Det här måste gå en signal till alla skolor. Det är många myndigheter kommer inte heller in i skolorna. Många skolor vet inte ens. Vi har faktiskt en stark myndighet i Östergötland som jobbar. Många skolor, som där det behövs, det är ideella kraften som gör jättemycket av det arbete som faktiskt skolan och myndigheterna ska göra. Samarbeten mellan socialtjänsten och skolan är väldigt, väldigt avgörande för att kunna skydda de här barnen. Och att barn... Man ska inte, när de är LVU-a, de är aktuella hos socialtjänsten, de ska inte få föras bort. Det måste vi på något sätt hitta en lösning. Att, att hota föräldrar, att de måste hämta tillbaka och aldrig föra för över utlandet. Tack. Tack, utbildningsministern. Ja, tack Herr Talman. Eh, jag anser att det är ett privilegium att bedriva skola i Sverige. Den som är huvudman för en skola, en kommun eller en fristående huvudman, har fått samhällets mycket stora förtroende att ansvara för kunskap och bildning men också för säkerhet och trygghet och för att följa de lagar och bestämmelser som finns för svensk skolverksamhet. Och när det gäller de frågor som Amina Kakabaver reser här så gäller de lagarna exakt likadant i kommunala och fristående skolor. I fristående skolor med konfessionell inriktning och i fristående skolor utan konfessionell inriktning. Lagarna ska förstås följas. Jag är väldigt stolt över det januariavtal som regeringen har ingått tillsammans med Centerpartiet och Liberalerna, eller regeringspartierna om man ska vara riktigt formell. I januariavtalet så har vi förbundit oss att vi ska stärka elevhälsan. Vi har förbundit oss till att det finns resurser som går till våra offentliga verksamheter, såsom skola. och sagt att de resurserna ska öka och de ska öka i en jämn takt under mandatperioden. För Det är ju förstås precis som Amine Kakabave säger. Det här arbetet är faktiskt ett kostsamt och besvärligt arbete som kräver att skolpersonal får de resurser som behövs. Och att det finns tillgång till elevhälsa med kuratorer till exempel på skolorna. Vi har också i den budget som lades på riksdagens bord för bara några veckor sedan föreslagit ett likvärdighetsbidrag som vi förstärker så att det nästa år blir 4,9 miljarder och året därefter 6,2 miljoner kronor. Det likvärdighetsbidraget ska gå till skolan, och det är gjort på ett sådant sätt så att de skolor där behoven är som störst och Det är just de skolor som Amina Kakabave talar om här ja, där blir resurserna också som störst. I januariavtalet har vi också bestämt oss för att vi vill förbjuda etablering av fristående skolor med konfessionell inriktning. Och Det är ett beslut som jag är väldigt glad över, och kommer att arbeta hårt för att det ska bli verklighet. Amina Kakabave påminner om Socialdemokraternas kongressbeslut att säga nej till samtliga religiösa friskolor. I januariavtalet tar vi ett bra steg på den vägen, för mig med mina socialdemokratiska glasögon, när vi arbetar med att förbjuda ny etablering av religiösa friskolor. Och sen Sist men inte minst, herr talman, så ingår det också i januariavtalet att vi ska ta fram striktare, och ordentligare och stramare regler kring hur religionsutövningen får gå till inom ramen för utbildningen. i de friskolor som idag är konfessionella friskolor. Här finns ett behov av uppstramning. Men Oavsett allt detta så är det redan idag så att lagar och bestämmelser äh, gäller. Och jag vill verkligen uppmana alla som lyssnar till den här debatten att ta den här frågan på det stora allvar som Amineh Kakabaveh gör och se till att upp är det, så att det uppstår misshälligheter, Är det så att man eh, i hederns, den så kallade hedens namn förtrycker barn i svensk skola, anmäl! Hör av er! Skriv till Skolinspektionen, till huvudmannen, hör av er till polisen. Se till, var med och bidra till att det här oskicket försvinner, inte bara från det svenska samhället utan från min utgångspunkt, från den svenska skolan. Tack, Amineh Kakabave, slutanförande. Tack, herr talman, och tack statsråd för det engagemang. Som, som här framförs, och väldigt bra uppmaning. Men jag tänker så här, om själva huvudmannen eller, eller skolan själv har de här attityder och värderingar som faktiskt är redan etablerade skolor, ska vi få låta barn flyttas från kommunala skolor i rädsla för att man ska inte bli Eh, progressiva för att barnen ska leva som alla andra barn i skolan. Där är det är frizon. Man ska kunna leka, och skratta och, och, och faktiskt prata med killar också, precis på samma villkor. Det offentliga rummet ska gälla alla barn. Men tyvärr kommer jag i kontakt dagligen med flickor som antingen har varit i religiösa skolor eh, eh, i konfessionella skolor. Eller, eller så är man där och där. Finns det själva skolan och, och per, personal där som, som är i kontrakt med, sina, med, med barnens föräldrar där man ska rapportera hur man beter sig? Där I de skolorna som ni vill, i alla fall än så länge, inte ta bort där förekommer redan. Och det är skadan redan. Skadan har redan skett. Vi har redan ett trettiotal barn idag. Som har försvunnit. Jag var i Uppsala förra veckan, där man pratade om ett antal. Det var i Östergötland, det förekommer i Göteborgsregionen i Malmöregionen. Överallt förekommer detta, på våra, och skolans och myndigheternas goda minnen. De här barnen, vars föräldrar har flytt från krig och fattigdom för att de ska växa i eh, demokrati och, och få en utbildning, så föräldrarna stannar här och skickar sina barn till släktingar de, de inte ens känner. Jag hoppas att vi kommer att ta tag i det här så fort som möjligt. De här barnen ska komma tillbaka. Tack, slutanförande utbildningsministern. Ja, tack så mycket, herr talman. Eh, jämställdhet är någonting som inte ska komma några till del mm. utan som ska komma alla till del. Och I den svenska skolan, där jämställdhet är en av de bärande delarna i den värdegrund som gäller för samtliga skolor och för all undervisning, ja, där ska jämställdhet vara inte ett privilegium för några, inte förbehållet barn som är uppvuxna i vissa skolor eller i vissa familjer, utan det ska vara någonting som tillförsäkras alla flickor och alla pojkar i vår svenska skola. Jag vill passa på tillfället att hylla de vardagens hjältar som arbetar i vår socialtjänst och inte minst i våra skolor och som är de här vuxna som barn idag faktiskt vänder sig till. Vi ska komma ihåg det att de, de barn vi talar om har ofta förtroende för vuxna i sina skolor och vänder sig ofta till dessa vuxna. Det görs ett fantastiskt arbete där ute, men de som utför det här arbetet de behöver resurser. De behöver bra lagstiftning, de behöver en kompetensbas, de behöver kunskaper och bra metoder och inte minst de behöver hela samhällets stöd i sitt viktiga arbete att säkerställa att svensk skola finns där för alla barn, inte för några, när, när de verkligen behöver. Och sist, herr talman, vill jag passa på tillfället att tacka Amine Kakabave för det stora arbete som Amine Kakabave inte bara har gjort utan fortsätter att göra. Och Jag ser fram emot att Amine Kakabave fortsätter att agera blåslampa i den här frågan. Den är väldigt viktig, och vi måste alla se till att dra vårt strå till stacken. och tacka Amine Kakabave för det arbete som har utförts och kommer att utföras! Tack! Därmed var debatten med anledning av interpellation nummer 12 av Aminika Kakabave om förebyggande av hedersförtryck i skolan